Tjenare och välkommen till kanalen Ultrakul. Tänkte prata om det här med löpning och överlevnad i kombination. Det är ju så någonstans att man tar det givetvis för givet att man får ut och löper på en längre tur och man hamnar aldrig i någon form av nödsituation där man skulle behöva överlevnadskunskap, om man säger så eller uttrycker det så. Och i normala fallet är väl kanske på en längre tur att man faktiskt till och med tar kontakt med sina nära och kära och beskriver vart man har tänkt fara. Och på det sättet har man då någonstans tror sig säkrat upp hur man hanterar en nödsituation. Eller annars har man inte ens tänkt på det överhuvudtaget utan tar för givet att man kommer att överleva. Allting kommer att gå bra och det är frid och fröjd. Och nummer 2 då, det är att man har precis det jag filmar med här. Det är en mobiltelefon som du har tillgänglig och du kan ringa vid nödsituation. Du har alltså full fysisk förmåga. Du kanske kan ringa och säga jag befinner mig här och du kan ta lätt fram koordinaterna över var du befinner dig, kanske skicka en exakt position. Det tar man också för givet. Man tar för givet att man har med sig karta och kompass. Det är absolut ingenting som man glömmer. Och är det en längre tur på sig 8 timmar man ska ha tänkt vara ute, så har man nästa problem och det är födotillgången. Man tänker sig ju den där turen på 8 timmar och det är klart man kanske tänker att man ska ha lite marginal så man tar med sig en extra Snickers. Men man tänker föga på konsekvenserna om det blir en nödsituation. Så det är egentligen min tanke med den här delen, att bara reflektera över det och sen kanske om möjligt då gå in lite djupare på de olika delarna. Men som ett exempel så har vi vatten. Nu är det vinter på gång och vi har snötäckt landskap och så vidare. Och det börjar vara kallt och vinden gör så det blir extra kallt. Men vi har också lite torrare luft, vilket gör att vätskan i kroppen gör man av med ganska mycket snabbare, känns det som. Eller är så, vad jag läste mig till en gång i tiden. Och det gör ju så att man måste på något sätt hantera vätskeförlust, vätskenivå, vätskebalans. Och hur får man det ta på det i terrängen om man hamnar i en nödsituation? För att vatten behöver man ju på något sätt. Kanske inte helt trivialt alla gånger att hitta vätska. Vintertid kanske man har snö att tillgå, men då ska man behandla det på något sätt. Sommartid så gäller det att ta från ställen där det liksom är inte allt för utsatt för kemikalier helt enkelt. Nummer 2 så har vi värmen. Och värme kanske man inte tänker på i första läget när man rör sig. Därför att man rör sig ju. Man håller ju värmen på det sättet. Men det finns ju lägen där värme kan vara ganska kritiskt. Och speciellt om det hamnar i en nödsituation. Och då har man kanske med sig en lite lättare dunjacka. Men hur hanterar man en verklig nödsituation där det kanske till och med är så att den kritiska läget, alltså kylan, man blir så nedkyld så man måste hantera det på ett annat sätt. Och då kanske det krävs att man har med sig så man kan göra en lägereld till och med. Jag måste fatta ett sådant beslut. Och i många fall så krävs det att man fattar det ganska omgående. För att det ska liksom säkerställa en god förmåga och rörlighet och hantering av situationen. Men det var den ena biten. Och sen så har vi ju födobiten då som sagt är lite tuffare. Det är klart, det är väl på lite längre sikt. Men säg att du har valt att fara iväg och ska vara ute på en tur som varar ett antal dagar. Och då kommer iväg ett antal mil. Du får ett problem, du halkar till och du tappar din utrustning och din föda och allting ner i en skeva som du är helt omöjligt att komma åt. Ja, då har du ett dilemma där du kanske haltar dig fram, telefonen försvann tillsammans med födan och du måste så att säga klara det då på det du har. Och det är din egen fysiska förmåga att söka rätt på föda och ta det naturen helt enkelt har i. Så det är nästa bit. Så det
då börjar det bli lite mer komplext, och speciellt om du befinner dig då i en miljö som kanske är lite mer ansträngd, så som lite mer kargt klimat där du kanske befinner dig i snötäckt område, så har du inte så mycket alternativ. Du måste hitta föda till slut. Du kanske har ett par dagar reserv runt midjan, och du löser det med vätska, men energiintaget, då du inte får i dig det, så kommer du att sänka din prestation ganska ordentligt. Ja, det var den delen. Och sen har vi givetvis det där med sömnen och sömnens vikt. Och för att orka med så behöver man ju sova, men framförallt så måste du hantera det också, både vad gäller kyla och framförallt kylan egentligen måste man klara av. Och vintertid kan det ju vara att du måste gräva ner din och bygga en snöka eller liknande. Och det här är det är sånt som man måste kunna hantera, och det är ju viktiga kunskaper som ofta faller i glömska vid längre strapatser. Och man räknar alltid med att mobilen ska rädda en, eller vad det nu kan vara för någonting. Så jag slänger ut det här lite reflektion bara. Och min tanke egentligen med den här serien, min tanke med den här delen är att gå igenom de här bitarna. Alltså uppdelat egentligen i vatten och hur man hanterar den delen, värme, mat och sömn. Och min tanke är väl framförallt att försöka lyfta de här frågorna och hur man kan hantera det, och hur jag tänker. Och då det gäller just överlevnadsdelen, ta upp några tips på vägen som jag både har läst mig till sedan liten, och vissa saker som jag har sett även i äldre dagar och kommit på och tänkt. Jag tänker också någonstans man skulle kunna prata och diskutera om vad man har då i ryggsäcken och vad man har med sig lämpligtvis i en längre tur där man har den möjligheten, där det kan inträffa olyckor, och hur man ska hantera saker och ting om det går illa, och vad händer om man förlorar hela sin utrustning, vad har man då för möjligheter. Och inte nog med det, så är det ju faktiskt ett ganska intressant ämne, just överlevnadsdelen. Så jag låter det vara sagt så. Så hoppas jag att vi hörs framöver, så kommer det lite mera delar om det här.